någonstans. Ja. Jag var förstått vad vi ska hinna göra innan jag skulle dra. Så. Sist liksom. Jag har varit på semester i Marbella och bara tänker och drömmer spanjol. Och mitt hem går mest i rödgul kan man säga. Själv har jag solbrännan som väl är i behåll. Och spanska folkets ämnekhet. Hela Jönssonligan. Och lagt mig till med deras temperament. Så här ni låter min musik. Viva España. Igor Kubat, team manager i Hammarby. Jag är ju 35 år, men känner mig ibland som 65 i och med att jag har gjort så himla mycket i mitt liv. Jag har en utbildning i mänskliga rättigheter. Jag har jobbat på Amnesty bland annat, där jag hade olika tjänster. Jag föreläste på gymnasieskolor om mänskliga rättigheter. Jag jobbade med Amnestys kampanj kring fotbolls-VM i Qatar. Jag har varit i Libanon och drivit en hjälporganisation på gränsen till Syrien. Sen har jag också jobbat mycket med fotboll, där jag i 15 års tid har hjälpt olika lag med deras boende, med deras resor, när de har spelat utomlands. Och jag har åkt med dem och varit med på plats som en koordinator. Till exempel när Bayern mötte Twente i somras så var jag med där. Samma sak när vi mötte Maribor, när vi mötte Čukarički för några år sedan. Och nu senast kom jag från förbundet där jag jobbade som hållbarhetssamordnare. Ja, men jag är ju jättehammarbyare. Alltså, jag älskar Hammarby. Jag spelade i Bayern när jag var liten. Jag växte upp i Enskededalen, började gå på matcher i tidig ålder. Och jag har sagt att det här är mitt drömjobb under, ja, men, så länge jag kan minnas har jag sagt att team manager i Hammarby, det är liksom drömjobbet nummer ett. Så det känns otroligt kul. Och det känns som att jag är på rätt plats. Det här passar mig väldigt, väldigt bra. Så det känns otroligt inspirerande. Och jag är stolt. Jag känner stolthet, glädje. Först och främst vill jag säga att jag är en fantastisk grupp av människor. Tjejerna är helt otroliga. Jag har bara varit här i 3 veckor, men det känns som att jag har varit här i 3 år. De är, men det är ett gäng supermänniskor verkligen. Så snälla, trevliga, ambitiösa, professionella, omhändertagande. Jordnära, tacksamma. Det känns fantastiskt. Så det har varit väldigt intensivt, men väldigt, väldigt kul. Glass. Vi har vunnit en glass. Grattis. Oj, Igor. Den var inte bra. Nu går det. Jag hörde att Blackstar har vunnit en glass här. Tyvärr inte bara en. Inte bara en. Hur många blev det? 2 hittills. Det skulle varit mål, men det blev offside. Var det offside? Nej, men straff. Straff? Ja, straff. Ville, var du assisterande domare där på sidlinjen, eller? Ja. Jag hörde lite. Det var lite oklart om det var offside eller om det borde ha varit straff. Har du någon kommentar på det? Vi kommer att titta på det i efterhand. Ja. Är det så att vi mot förmodan hade fel, ja, då kommer vi vara självkritiska. Vi är domarteamet. Då kommer vi vara självkritiska såklart och se över det och försöka förbättra oss till nästa gång. Men jag tror att vi är helt rätt på det som vanligt. Håll på det. Burning through the city of life. Det är fantastiskt roligt och ja, men ett mål som jag har haft länge liksom. Så det är superkul. Jag hoppas att jag kan få utvecklas så bra som möjligt här. Jag tror att jag har goda möjligheter att utvecklas i den här miljön. Vi är både tränare och spelare som är väldigt erfarna och duktiga. Jätteskönt att komma till värmen och få spela fotboll. Jättekul.
väldigt fin träningsanläggning också. Och hotell och sånt, maten är jättegod och allting, så att det är perfekt. Ja, men jag spelade väldigt offensivt, jag gillar spela offensiva roller. Jag har spelat offensiv mittfältare i F19 nu då. Och ja, men jag är väl en stabil innermittfältare, både offensivt och defensivt. Ja, men förhoppningen är ju att vi ska ta SM-guld igen och dubbelseger liksom, i cupguldet också. Liksom. Men allmänt på att utvecklas så mycket som möjligt, det är därför vi är här och tränar. Liksom. Och spela bra matcher och ha kul samtidigt. Liksom. Men jag, vad fan har jag för styrkor? Liksom? Varmt och skönt. Ja. Försöker du visa dina biceps eller? Ja. Aj! We're burning through the city of light.